Hallå där allihopa, jag heter Johan Karlsson och jag vill hemskt gärna hjälpa dig att bli bättre på att rita. I den här videon så tänkte jag prata lite grann om hur det går till att måla ett så kallat digitalt porträtt. Det säger alltså när man ritar av en annan person och försöker få det så likt som möjligt. Jag säger digitalt porträtt eftersom jag ritar den här eller målar det här porträttet på en dator. Men väldigt många av de sakerna som jag kommer visa upp och prata om här nu fungerar såklart även när man gör ett vanligt porträtt, till exempel med blyertspenna eller med färgpennor eller med målarfärg, akryl eller vad man nu vill använda. Det första man behöver göra är då såklart att hitta någon intressant person att rita av eller måla av. Och i mitt fall så valde jag Michael C. Hall, som alltså spelar Dexter i tv-serien Dexter, om en kriminaltekniker som har ett dubbelliv och även är seriemördare, men med en twist som bara mördar andra mördare, folk som inom citattecken förtjänar att dö. Så det första steget är att hitta någon att rita av, och det kan i det här fallet när man målar digitalt så kan det vara enklast att ha ett foto, och det här fotot som jag har laddat ner här på Michael C. Hall är ett som jag har kollat rättigheterna för och ska vara en bild som är alltså okej att använda till exempel i en sån här video. Du kan ju, om det är någon du ska känner som du ska måla av, så kan du ju ta ett foto på den personen, kanske med din mobiltelefon eller med en kamera eller så, och om du inte målar porträttet digitalt utan målar det liksom med papper och penna och så, då kan du ju bara låta personen sitta framför dig, så kan du rita av den såklart. Du kan ju göra det när du målar ett digitalt porträtt också, men jag tänker att det oftast blir lite lurigt. Men när man har gjort det här då, hur sätter man igång? Jag använder ett program här som heter Manga Studio eller Clip Studio, vilket är ett program som jag tycker är väldigt prisvärt och väldigt bra. Har inte för mycket funktioner, har inte för lite funktioner skulle jag säga. Och det första jag gör här då, som sagt, var att jag importerar den här bilden på personen som jag vill rita av in i programmet, så jag har den och kan titta på den. Och sen så försöker jag att skissa upp de stora formerna. Alltså så här, och då så såg ni säkert där att jag började med liksom ytterkonturen på den som jag försöker rita av. Och sen så försöker jag att fånga dem liksom så här. Och håller det väldigt rough och liksom inte alls särskilt detaljerat i början. Så att jag börjar liksom inte med ögonen och jag börjar inte med näsan eller munnen. Utan jag börjar med de stora ytterkonturerna runt huvudet på personen. Och sen när jag väl har fångat den stora formen, om man säger, då börjar jag försöka bryta ner porträttet i mindre former. Alltså så här att jag kanske målar fram vad som är ansiktet, och sen att jag målar fram vad som är, eller ritar fram det, vad som är håret och vad som är tröjan och vad som är halsen och sådär. Och sen bryter ner det i mindre och mindre delar liksom så här. Så jag börjar med allra största och tillåter mig själv att vara ganska slarvig i början, bara jag lyckas fånga ungefär hur de stora formerna är. Och det är viktigt när man gör det här första arbetet att man inte försöker tänka på vad det är man ritar. Därför att då kommer din hjärna att plocka fram bilder från ditt minne. Felaktiga, förenklade bilder från ditt minne. Om du till exempel tänker så här, nu ritar jag hår, nu ritar jag huvud, nu ritar jag ögon, nu ritar jag näsa. Då kommer din hjärna att plocka fram felaktiga, förenklade bilder från ditt minne. Utan det gäller att tänka, nu ritar jag en stor oval form, eller nu ritar jag en rund form, nu ritar jag en kantig form, nu ritar jag en taggig form. Så att du verkligen ritar det du ser, inte det du tänker. Du ska alltså rita det du ser, inte det du tänker när du vill göra ett porträtt. Den metoden som jag använder för att få fram detaljerna och så i ansiktet, det är en metod som jag har pratat om i en annan video som heter Riley-metoden. Och jag kan göra en länk här i videon och i beskrivningen av videon till den videon om du inte är bekant med vad Riley-metoden är. För att jag tänker att det blir krångligt i den här videon att i detalj förklara vad Riley-metoden är. Så att det kan vara väldigt bra om du kollar på den videon först, eller någon annan video på YouTube om Riley, om du inte riktigt vet vad Riley är.
Riley-metoden handlar om att man förenklar och bryter ner liksom ansiktets olika delar i olika ytor och man försöker hitta liksom olika rytmer. Till exempel så har jag liksom markerat in vart kindbenen är och vart näsan ska vara och vart ögonen ska vara med hjälp av väldigt enkla former först och sen så har jag liksom förbättrat dem liksom så gott som det går. Och det gäller att faktiskt spendera hyfsat lång tid på den här skissen och jag repeterar processen då. Börja med de stora formerna, ytterkonturerna och så liksom. Och sen bryt ner i mindre och mindre och mindre former. Och spendera ganska lång tid på det här steget därför att annars det är mycket svårare att rätta till problem med målningen än vad det är att rätta till problem med själva teckningen, om man säger. Något som är väldigt viktigt både när man ritar digitalt eller målar digitalt och när man ritar och målar traditionellt så att säga i vanligt material, det är att då och då ta pauser och vända på bilden. Och ni ser det här då att jag vänder på porträttet i datorprogrammet. Därför att när man sitter och stirrar tillräckligt länge på någonting som du försöker rita av eller på en egen teckning, då är det som så att då vänjer sig dina ögon och din hjärna vid det du tittar på, vilket gör att den börjar använda saker den har i minnet så att du slutar att rita det du ser, utan du ritar det du tänker, vilket gör att du helt plötsligt börjar göra en massa misstag. Och de här misstagen, de upptäcker man inte förrän man kommer ur bilden så att säga. Och till exempel som jag kan göra här i datorn då, vända på bilden. Om du gör det här traditionellt, säg att du ritar på ett papper till exempel, då kan du antingen titta på din teckning i en spegel. Det blir samma sak som när jag vänder på teckningen här och då kommer du att se en massa misstag. Och det gäller att göra det här då och då, därför att min känsla är att det går ganska snabbt för hjärnan att vänja sig vid en bild och att sluta använda det man ser istället. Jag skulle säga att det tar 5-10 minuter, så ofta vänd på teckningen. Och jag har också upptäckt att det funkar också hyfsat bra att kolla på din teckning genom mobilkameran, för då får du också en annan typ av vinkel på teckningen som gör att du kan upptäcka misstag. Så att glöm inte att ta pauser, sträck på dig och glöm inte att vända på teckningen så att du inte slutar att rita och måla där du ser och börja måla där du tänker istället. För då, alltså du kan ju göra så om du vill att det ska bli lite intressant och konstigt, men om du vill att det ska bli så likt som möjligt så rekommenderar jag inte att du gör det här då. Sen då, när man väl har ritat färdigt och ska gå över till själva målningsstadiet av ditt porträtt, vad bör man tänka på då? Jo, alltså det är samma princip kan man säga, liknande princip som när du skissade, när du började från de stora formerna till mindre och mindre former, fast att du tänker att du börjar med platta färger, enkla, du börjar med de mest grundläggande färgerna först för att sen skapa mer och mer nyanser. Och som du säkert har sett här nu då, så har jag börjat genom att blaffa in en mellanton, alltså inte den ljusaste tonen och inte den mörkaste färgtonen i alla områden. Först på liksom så här, de stora områdena är då ansiktet i det här fallet och håret och tröjan och bakgrunden har jag låtit vara vit än så länge. Så att jag först och främst så att säga målar in de stora områdena först i en mellanton. Och sen så gäller det att dels titta på bilden då, eller personen som du målar av och kolla vart är det ljus och vart är det skugga. För att det är nämligen när du börjar måla ut så kallade ljusdagrar, det vill säga ljusaste punkter på personen, till exempel i pannan och på ögonbrynen och på hakan och på näsan och sådär. Och skuggor, de mörkare områden på personen som du börjar skapa en sorts illusion av att bilden ser tredimensionell ut, alltså att den slutar vara så platt utan att man får en känsla av att det finns ett djup i bilden. Det vill säga att den börjar, det är det som gör att den börjar se lite mer verklig ut helt enkelt. Och här gäller det att kunna lite grundläggande NO-kunskaper. Det vill säga att
Ljus kommer från en ljuskälla, till exempel solen eller en lampa eller så. Och den träffar olika föremål, till exempel Michael C. Halls ansikte här då. Och de områden som träffas mest kommer att bli ljusare och de områden som träffas mindre, till exempel sidorna av hans ansikte och så, under näsan, under hakan och så, där kommer det att bli mörkare områden, alltså skuggor. Och det här är viktigt att ha i åtanke när man målar. Och det är också viktigt att tänka på, om man vill att det ska se mer naturligt ut när man målar skugga och ljus, då gäller det att inte bara välja samma färg fast mörkare eller ljusare, utan det man behöver veta, och det är också lite grundläggande NO-kunskaper kan man säga, att ljus är varmt, ljus är värme. Om du skulle ta på en glödlampa till exempel, jag rekommenderar inte att du gör det, för att om du gör det så kommer du bränna dig ganska rejält, därför att en glödtråden i en glödlampa är flera tusen grader varm, och jag tror att den är faktiskt mellan 3 och 5 000 grader varm, själva tråden alltså, inte själva lampan, inte det, för skulle hela lägenheten brinna upp direkt, men själva den glödande tråden in i lampan är så varm. Och ju längre bort man kommer från själva ljuskällan, lampan till exempel, och desto kallare blir det liksom så här. Och så det här påverkar hur vi ser färger. Man brukar prata om att vi har varma färger och att vi har kalla färger. Och ju varmare en färg är, desto liksom vit/blå är en färg, och desto mörkare eller liksom kallare en färg, desto rödare är en färg. Så att ni ser ju här till vänster i min teckningsprogram, där så finns det ett färghjul med en färgfyrkant i. Och då så ser ni att det liksom snurrar runt där från rött till gult till grönt till blått till lila till rött igen. Liksom så. Och då säger jag att jag börjar måla med gult då, som är högst upp i färgcirkeln. Om jag vill rita en skugga, då bör man tänka på att skuggor är kallare än vad ljusdagrar, alltså den ljusaste punkten i en teckning är. Man behöver tänka på det att skuggor är kallare och ljusdagrar är varmare. Vilket betyder att när jag, om jag börjar måla med gult och jag vill göra en ljusare punkt, alltså en varmare punkt på det gula, då behöver jag flytta färgen lite grann från det gula området i mitten, lite grann åt det gröna hållet i färgcirkeln som ni ser där, och göra lite ljusare i den här färgfyrkanten som finns inne i färgcirkeln. Så att när man målar ljusare, tänk på att göra det färgen, inom citattecken, varmare, genom att alltså, om man kollar på en sån här färgcirkel då, i det här fallet från gult röra lite mot grönt, inte till grönt, utan lite mot grönt, och sen lite ljusare i den här fyrkanten som är inne i cirkeln. Och samma sak med att måla skugga, då flyttar jag från det gula området lite grann mot det röda hållet. Inte in i det röda området utan mot det röda området, och sen lite mörkare. Om man bara gör ljusare och mörkare, då ser det nämligen gärna lite plastigt ut. Och om du även ändrar färgen lite grann och tänker på varmt och kallt, då kommer det att se lite mer realistiskt ut. Ställ gärna frågor på det här i kommentarsfältet om ni tyckte att det kändes superkrångligt. Och tänk på att göra ett så här porträtt, speciellt om man är nybörjare, kan ta ganska lång tid. Så att det gäller att öva sitt tålamod lite grann och inte tänka att bara för att det tar lång tid att man inte är duktig. Därför att den här videon som ni tittar på nu då, den är ju lite mer än en kvart lång så där. Och det är ändå en jätte uppsnabbning. Original, när jag målade den här i originaltempo, den här målningen, då tror jag att jag klockade in, jag kollade alla videorna ihoplagda, då hade jag målat i 1 timme och 40 minuter. Så att det här ni har sett en genomgång på här nu i strax över en kvart,
Det var alltså 1 timme och 40 minuters målande liksom så här. Så att det är viktigt att tänka på att om man vill att det ska bli bra, då måste man liksom låta det ta lite tid liksom så här. Och när du känner att när du sitter och målar och du känner att nu börjar det här bli lite trist, jag börjar bli lite rastlös, jag gör bara färdigt det här och sen så struntar jag i det. Ta gärna en paus istället. Sträck på dig, kolla på något kul annat YouTube-klipp, läs en bok, ta en promenad, gå och fånga några Pokémons. Gör någonting annat en stund och sen återvänd till målningen. Du kommer märka att du kommer ha mer energi då och kommer att orka att måla mer. Och gör gärna några så här pauser och lägg så att det till slut, alltså en målning kan ju ta ett par dagar. Du behöver liksom inte måla, du kan måla en halvtimme en dag och sen nästa dag målar du en halvtimme och nästa dag kanske du har mer tid att måla en timme. Låt det ta lite tid så kommer du att bli mycket, mycket mer nöjd med slutresultatet. Jag hoppas att du har haft nytta av den här videon och att du har lärt dig någonting om hur man gör för att måla ett digitalt porträtt. Kom hemskt gärna med frågor i kommentarsfältet. Jag vill bara passa på att slå ett litet slag för att jag har släppt min allra första bok. Den heter Min första bok om zombier. Och om du har nytta av mina YouTube-videos så skulle jag stötta mig. Du får hemskt gärna spana in den här boken, en illustrerad bok om zombier. Och länkar till den här boken finns i beskrivningen av videon. Men hör du, tack för din tid. Ha en superbra dag. Hej då! Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon och om du gillade den tillräckligt mycket, glöm inte att trycka på gilla-knappen. Och om du vill se fler videos med mig och inte vill missa när en ny video kommer får du hemskt gärna prenumerera på min kanal. Har du några frågor eller funderingar får du hemskt gärna lämna dem i kommentarsfältet under videon. Du kanske har något förslag på vad vi ska rita eller du kanske har någon fråga eller bara vill säga hej. Om du vill veta mer om mina teckningar så får du hemskt gärna hänga med mig på mina sociala medier, till exempel Twitter eller Instagram. Ja, du får också hänga med mig på Facebook om du vill, om du har Facebook. Hör du, ha en superbra dag så hoppas jag att vi ses i en annan video. Hej då!